Jesper Jonsson, det är dags för Svenska Cupen och lite tävlingsmatcher. Hur ska den här helgen bli, tror du? Den ska bli rolig. Definitivt. Det är, som sagt, tävlingsmatcher. Mm. Det är det man tränar för. Alltid roligt att möta bra lag, och sen lite annorlunda med 2x30 såklart, men vi är laddade. Mm. Träningsmatch i helgen som var, Gripen, vad tog ni med från den matchen? Mycket saker. Vi har väl varit lite upp och ner i de tidigare matcherna, sen fick vi ett litet uppehåll och tränat ordentligt och bestämt att vi vill vara ett bra lag och göra vissa saker i spelet. Jag tycker att i stora delar så genomförde vi det bra i söndags. Först ute vill Lidköping 12-0 redan på fredag lunch. Hur ska den matchen bli? Rolig, såklart. Villa är ju, jag vet inte, jag gissar på att de vann förra året kanske, så de är regerande. Så det är tuffast möjliga motstånd direkt, och vi är som sagt väldigt laddade, och det ska bli kul att ner och ösa på en helg. Mm. Och med i gruppen är Broberg Söderhamn och Sirius. Vad säger du om den grupp ni har hamnat i? Det är en bra grupp. Nu alla 8 lag som är med är bra lag, så att jag tror att det kommer bli jämna matcher allihopa. Sen gäller det att vi gör de sakerna som vi har bestämt och som vi vill göra och som vi är bra som lag att göra. Då tror jag att vi har väldigt goda möjligheter att fortsätta spela på söndag. Mm. VSK pratar alltid om när man går in i tävlingsmatch, man vill alltid vinna och spela sista matchen på söndag. Jag antar att ni har snackat likadant nu? Ja, det är klart. Vi håller på med det här för att vinna, så att vi vill spela finalen på söndag, givetvis. Tack så mycket. Tack så mycket.